Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni säga hjärtligt välkomna till ett nytt hockeymagasin härifrån lokalerna i Skåre här, och den som vi har som gäst idag är ju ingen mindre än Gustav Rydahl, Färjestad BK. Välkommen. Ja, tack så mycket. Tack att jag fick vara här. Hur ser vardagen ut? Ja, men det består av träning nu. Mycket. Både börjat gått på is nu, varit på is kanske i 2 veckor. Så ja, det är gymmet och isen då. Det har sett ut så ett tag. Ja. Med gym i alla fall. Ja, ja, men det tycker jag är roligt, så det har varit skoj ändå. Mm. Jag är ju från stan här och har ju följt Färjestad BK alltid. Vad hade du för några idoler själv då, lite i Färjestad? Ja, men det var ju Jönsson och Nordström där, gillade jag. Även Pelle. Jag är ju uppvuxen ganska nära Jönsson där, så. Och Nordström, så. Det var Jönssonligan. Ja, exakt. Så nej, det var väl de man såg upp till. Mm. Kom ju inte in riktigt i Färjestad direkt. Men sen hade du några år i Göteborg och några i Växjö och några till Luleå. Vad lärde du under den resan? Ja, men jag lärde mig mycket. Jag flyttade hemifrån när jag var 16-17 till Göteborg. Det var ett stort steg. Ja, allt utanpå, hur man tar hand om sig själv. Och så då har jag tagit den långa vägen för att komma till A-laget då. Men jag tror det var gynnar mig ganska bra. Det har fått lära mig hur tuffa livet också. Mm. Hockeyn olika på alla ställen, eller? Jo, men så är det. Man lär alltid något nytt vart man än kommer. Så nej, men det har varit faktiskt ganska roligt vart jag än har varit. Mm, Luleå, där är det ju mörkt. Ja, det är kanske inte mycket mörkt. Hur var det att leva där uppe då? Nej, det var ju speciellt. Det var det. Du var lite skadad också, hade lite bekymmer. Ja, jag opererade mig där uppe. Sportshörningar. Så jag kom väl inte in i det något bra. Och, ja, det var mest mörkt då. Det är väl det jag kommer ihåg. Mm. Världens chans när du får komma hem här då. Och liksom det man har tänkt på hela livet. Jag har gått som på räls. Ja, nej, men jag kom in i det bra, tycker jag. Jag kände väl då att nu får jag min chans här. Det är ju Färjestad jag vill spela hela tiden. Även om jag har varit runt. Och, ja, det var mer att jag släppte på det lite. Att jag skulle ge mig fan på att ta en plats. Och, ja, men det har gått bra än så länge. Mm, det var en lite ung kedja. Det var du och Oskar Sten blev trådade på det, eller stötte upp och lite äldre. Ja, exakt. Det var då det brejkade ordentligt. Jo, men det var det. Och sen började det med Fabbe också. Och sen kom ju Lillis in. Men jag och Ogge där, vi har väl samma spelstil. Vi gillar att vara ganska ättriga och smälla på mycket. Så vi passar väldigt bra ihop. Mm, du var ju framme vid den stora grejen den här säsongen. Du skulle bli kapten i din egen hemstad, och så blev du skadad i princip första hemmamatchen. Ja, exakt. Jag hann med att spela 2 matcher där och, och sen blev jag skadad. Spelade väl ändå 4 matcher till sen. Men sen åkte jag på en likadan smäll. 3-6 veckor så är det direkt, men jag menar att det måste vara jäkligt svårt, och ni börjar ju inget bra heller laget då, vi säger. Och, nej. Då, det blir en speciell situation. Jo, men det blir det. Vi börjar väl inget bra. Man får ju på något sätt, även om det går lite tungt, så får det inte bli någon panik. Men vi drar väl lärdom av det också. Och, det var en seg start. Men det är väl som hela säsongen har gått mycket upp och ner. När vi är bra, då är vi bra. När vi är dåliga, då är vi dåliga. Mm, och vad säger du när du ser för sidan då, att ni är så ojämna då, som ni är? Ja, det är inte kul att sitta på sidan. Man vill vara ute och hjälpa, men det är väl det man ser, tycker jag. Alltså, när vi är bra, då kan vi vara med och slåss där uppe. När vi är dåliga, då det är därför vi ligger där vi ligger. Och det är inte godkänt. Vi måste ju hitta en högre lägsta nivå. Mm.
De sa 3 till 6 veckor, så det direkt att du skulle bli skadad. Då kröp det i kroppen. Ja, men det gjorde det. Just när man var kapten också, man ville hjälpa laget. Men ja, det blev som det blev. Ja, hur kändes kroppen då i matchen när du ändå spelade där? Kände du dig helt 100 eller det är ju svårt att säga kanske? Jo, men det är väl. De två första matcherna kände jag mig väldigt bra. Jag kunde väl hängt dit någon kasse också, men gick inte in. Och sen spelade jag efter smällen och då, det var inte samma jag då. Du hade ryggiga förväntningar på det, för du gjorde 19 mål förra året. Det är ju som skarpskyttarna ska göra det. De bästa spelarna i laget då gjorde du förra året och kommer in i den här säsongen. Ja, så blir det så. Jo, men jag känner ändå att jag ska väl ha den pressen på mig. För jag känner att jag är så bra. Jag kan bli bättre också. Men ja, alltså man får räkna med att det kommer stora skador i hockeyn också. Det hör ju till och det gäller att ta sig ur det på ett bra sätt. Mm, jag såg när du spelade då. Du skyddade inte lika bra som du brukade. Kanske sista de extra matcherna där som man var van att se. Det var ju du annars som brukar hålla i... Men exakt. Det blev väl att man tänkte lite på just knät och vad som var fel i det. Och det är väl något jag får ta lärdom också av. Ja, jag får spela när jag kan ta en tackling, för det är min spelstil och smälla på liksom. Annars ska jag inte vara där ute. Nej, och då hade försvunnit spelare. Linus Johansson hade försvunnit av de ledande. Ni Marcus Nilsson hade förlorat eller försvunnit också. Så då blev du... Det var ju du som skulle dra det här. Mm. Men det kom en skada där och satte stopp för mig. Så det har varit väldigt surt då. Och sitta på läktaren när man vill vara där ute och dra lasset. Men det är bara att ta nya tag och visa den när man är tillbaka och vad den jag var. Vad har du lärt om dig själv under den här tiden då, som du inte visste förut? Det är ju ett speciellt läge. Jo, men det är... För det som händer där inne, det vet ju bara du och medical, de som har hand om det och allting och hur du har mått och sådär. Det bär du ju på själv. Jo, så är det. Men jag har fått väldigt bra hjälp av dem. Både Oskar och Mattias Heller och Mange. De har varit fantastiska. Ja, tagit hand om mig bra liksom. Samma med fyscoacherna där. Asplund och Rickard. Så jag har haft bra gäng runt mig. Det är bara försökt bygga upp mig. Men styrkemässigt och styrkan runt knät och... just att driva sig själv varje dag. Alltså, du vet att det är långt tills du ska spela, men det gäller att hitta ett driv i dig själv och inte lämna något åt slumpen liksom. De har pushat mig bra och det har gått bra. Hur nära laget är du? Är du nära laget hela tiden där medan du gör en rehab, du går in i omklädningsrummet ibland? Jo, men det är jag. Hur känner vindarna? Jo, men så här är det. Jag kör ganska mycket med dem. Det är mer att fysen kör jag själv då, med fystränarna. Rehaben kör jag med själv med medical där. Med matcher då är jag alltid på hallen och försöker peppa och vara så nära laget som möjligt. Vad säger du här? Det har varit lite ojämnt och sådär. Det har ju funnits chanser här att komma in i topp 6 som vi säger så då. Men det är 3 raka förluster där vi sitter nu. Mm. Vad säger du när du ser hockeyn? Ja, det var ju tråkigt där. Vi har fortfarande en chans, men vi hade ett grymt läge där och ta oss till topp 6. Men det är väl lite att det har speglat vår säsong, de matcherna som vi har spelat nu i 3. Det är upp och ner. Vi spelar bra, men vi lyckas inte ta de här 3 poängen. Så det gäller nu de sista matcherna som är kvar att vi verkligen
ja, får ut max av alla spelare. Jag måste fråga den här utvecklingen du fick när du kom hit. Vad beror det på att den tar ett sånt steg från att spela en tredje, fjärde kedja ett par år och sen så helt plötsligt man med och leder? Vad är det som har kommit in där, att den kommer hem, eller är att träningen är bättre, eller vad är det som har gjort det? Att det, ja, men det är väl, där? Ja, det är väl allt. Allt ska ju klaffa liksom. Det är skönt att komma hem, vara nära familjen, mamma och pappa liksom. Trivs i Karlstad, var bra, gillar träningen som var, samt ja, pennan i spetsen där, så ja, jag vill ju spela i Färjestad, så det var ett jävla driv från mig att ja, jag ska fan ha en plats och ja, inte ja, bara spela ut som jag gjorde när jag var liten. Nu är det ju... Det är ju lite kvar av säsongen och det kan ju bli en längre säsong. Du är på is nu, vad långt är du från att kunna lira? Det är någonting som ni håller för er själva, eller? Ja, men jag ligger väl bra i planen. Det gör jag. Sen får vi se vart det tar vägen. Men jag känner mig i fin form, mentalt och ja, fysiskt. Vi fick en nyhet här idag här nu att slutspelet har skjutit lite grann, så att ja, det blir ju lite andra lägen här nu. Jag tänker på Brynäs till exempel som hade Rudin skadad, helt plötsligt kan man ha med honom på slutet så. Jo, men exakt. Det är väl positivt för mig också att det... Hur tänker du det? Nej, men det är som sagt, jag vill spela, men nu kommer jag spela när jag verkligen, det är inte 100, det är 200%. Mm. Jag tänker också på det. Det var ju många NHL-lag som var intresserade av dig i våras här och ville ha över dig till Nordamerika då, och kanske nu till detta år. Men du väntar stanna hemma här och allting. Och hur tänker du på den biten nu? Nu är det först och främst att bli frisk, eller vad? Jo, men det var frisk. Jag har fortfarande ett driv och jag vill ta mig bort dit. Men jag hade väl att jag ville stanna kvar ett år, och jag har väl två mål, det ena att vinna SM-guld med Färjestad, det andra ta mig bort dit. Och jag har fortfarande att, ja, jag vill vinna SM-guld med Färjestad. Och du har ju spelat i Tre Kronor också, har du gjort förra året. Du fick ju testa det också på hela den här resan. Det kanske finns något kvar där också? Jo, men exakt. Fan, det är bland det största man kan vara med i Tre Kronor. Så det är också ett driv att få utvecklas där, och det är ju, ja, se hur man ligger till fysiskt. Det är just spelet, så är det väl ingen större skillnad tycker jag på, utan det är mer att när man kommer på den nivån, då är det mer alla stenhårda liksom på puck, så det är bra att mäta sig där. Spelade du så här när du var yngre också, att du spelar med hela kroppen, eller? Jo, varenda... det har jag alltid gjort, även i fotboll och vad jag än har spelat, så det är väl något jag står för och vill stå för. Det är hårt jobb liksom. Sen har jag väl alltid... Jag har väl ändå... När jag var mindre då gjorde jag väl ändå lite mål och poäng så, men tog det stopp där ett tag när jag kom upp. Jag kom ju upp ganska tidigt och fick ju ta en roll lite längre bak. Men nu har jag fått fram det mer och mer. Mm. Vad tänker du annars då, Färjestad, resten av säsongen gärna då i de här tiderna, så vad tänker du om Färjestads möjligheter där framöver då? Nej, men att vi ska... Nu är det liksom det är vinna varje match. Det är lite skitsamma om vi spelar hur vi spelar, bara att vi tar 3 poäng. Och det är som ett slutspel, då kan allt ända. Och, ja, hockey går ut på att vinna matcher, och det är där vi ska sikta på. Och sen får vi hitta en bra plan. Kanske justera på en del grejer och så hitta framgång i små saker som vi kan bygga på. Det är så du har gjort själv? Jo, men lite så är det. Få hitta små saker i vad man gör bra, så får bygga man självförtroende på den biten, och till slut blir det stora, stora grejer. Mm. Gustav Rydahl, stort tack för att du tog dig tid. Tack, tack. Och till er andra, ni följer väl oss på Glimt TV som ligger på Zappa Telia Kom Hem. Sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram och naturligtvis på glimt.tv, vår webbkanal. Ha en bra eftermiddag. Tack.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Autohallen husbilar.